Vi fortsätter jobbet med våran eh, sida, än så länge bara HTML och eh, CSS-version Men eh, jag tycker det börjar bli läge att eh, uppstila lite saker. Att eh, få lite grejer att se ut som eh, vi hade tänkt oss. Vi kan väl titta på hur det ser ut nu. Och, eh, i vanliga texten så har vi ju liksom inte mycket mer än ordet main som står här. Vi skulle kunna fylla på det här lite grann med... Eh, nu ska vi se här. P gånger 4 innehållande lorem 50. Kadunk. På det sättet så gör vi oss lite stycken med Ipsum. Och Sen så kan jag väl ta och titta på hur rubrikerna ser ut också. Rubriken nummer ett. Och sen så kan jag väl ta och lägga in lite rubriker här och var. Så att vi ser hur några olika sorters rubriker ser ut. Rubrik 1 och sen kan jag väl ta och lägga in en rubrik 2, En H3 kan vara kul att ha också. Och så tar vi en H4. Det finns ju ett par stycken till, men de kommer vi antagligen inte att behöva. Sparar det där och tittar på sidan. Här har vi fått in lite rubriker i vår text också. Här får vi en liten försmak om hur de här fonterna som jag har valt ser ut också. Så nu har vi lite sådana grejer. Men jag tycker att vi ska ta och skicka in lite grann vad det gäller hur våra rubriker ska se ut. Vi har ju några saker som ska gälla för alla rubriker. Så jag tar och radar upp alla rubrikerna. Upp till H6 som är den sista. Vad vill jag då ska vara speciellt med rubriker? Jo, alla rubriker ska använda den här bitterfonten. Så jag säger bitter och sans serif Får bli fonten de ska vara. Alla fonter ska vara bold Så jag säger font weight och bold på den där. Så nu har jag lite koll på hur fonterna ska se ut. Sen behöver de ju ha en viss storlek också. Det kommer jag att sätta på andra ställen. Men det är jättebra att sätta någon form av grundstorlek på hur stora fonter ska vara. Något sånt där. Och så kopierar vi den raden. Där, vi börjar med en H1, och sen har vi H2, H3, H4, H5 och 6. Och H1 får vara sig två rem. Sen går vi helt enkelt ner 1,8, 1,6, 1,4, 1,2 och 1 rem. Så på det sättet kan vi då snajsa till hur fonterna ska se ut. Vad det gäller rubriker i alla fall. Det kan vi kolla på sidan. Jajamensan, nu fick vi in rätt font. Och sizen ser helt okej okay ut också. Skulle kunna greja till lite grann med avståndet under fonten och så vidare. Men vi tar och skippar det så länge. Jag vill greja lite med min layout. Vi hade ju faktiskt en fil som vi kallar för Layout stuff. Och den har ju hand om hur layouten på sidan ska se ut. Jag tycker vi grejar lite med den. Vi hade ju en container först och främst. Min container vill jag ska visa saker i form av en flexbox. Eh, flexbox är den layoutmodellen ni vet att vi kan antingen placera saker uppifrån och ner i en box. Eller vänster och höger i en box. Jag brukar ofta layouta mina sidor har jag märkt med att säga att det ska vara en flexbox som går åt eh, det där hållet, alltså uppifrån och ner så att säga. Jag tycker personligen att det blir smidigt att hantera det då. För att kunna göra det så behöver vi sätta att flex direction på den här grejen ska vara i kolumn. Sen behöver vi sätta någon bredd på våran sida. Dra till med 1400 pixlar. 1400 pixlars bredd på den. Och sen så vill jag centrera den också, så jag säger 0 auto. Save och kolla. Så där nu ser vi att den antagligen blev 1400 pixlar bred och landade i mitten. Om vi vill, det här är supertipset, vi kan alltid skriva outline. och Jag brukar alltid skriva thin, solid, red. Då får vi en outline på alla element. I det här fallet så har vi satt att vi vill visa en i-outline på just den här containern. Så då får vi en röd linje som visar var den där grejen liksom börjar och slutar helt enkelt. Min karusellbild är bra som den är, men eh, jag tror nog att vi tar och eh, säger att eh, var har vi min karusellbild? Eh... Carousel. jag tror jag stavade rätt den här gången. Men det där ordet är svårt att stava tills jag brukar kopiera det ordet. Eh, vad höll vi på med? Vi höll på med layouten. Layout, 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 layout. Många filer blir det. Där har vi layouten. Okej, för min carousel. Jag har säkerligen stavat rätt på det. Det blir kul i sådana fall. Min karusell har en bild i sig och den här bilden vill jag alltid ska ta upp 100% av bredden oavsett hur stor bredden nu skulle vara. Sen hade vi en header också. Den här headen kallar vi för Main. och Headen uppe i Main den vill jag också ha som en Flexbox. Jag tycker det blir lätt att ordna till det där också. Sen vill jag ha det här Justify Content. Och då vill jag använda mig av alternativet Space between. För att på det sättet tvinga de här prylarna att gå och lägga sig på varsin sida. Om vi tittar så har vi loggan där och vi har länken här. Det är de sakerna som är involverade. Och genom att säga Space between så kommer den att placera första grejen, det vill säga logotypbilden, så långt till vänster den kan. Och sen så tar den andra grejen som då är den här navigationslistan och placerar den så långt till höger som den kan. Så den liksom fyller ut utrymmet så mycket den orkar. Sen så vill jag även centrera innehållet som vi kommer att ha där, så jag säger att eh, jag alignar mina items i center för på det sättet kunna få höjden att eh, bli så att säga att, att jag helt enkelt centrerar sakerna på mitten. Vi ser här loggan till exempel studsar ner och la sig i mitten av den här containern. Om vi undrar vad det är för någonting så kan vi säga återigen, outline, thin, solid och red. För att få en outline på hur den där ser ut. Och då ser vi det att över den här ytan sträcker sig just nu navigationen och de här prylarna har då lagt sig i mitten av den här navigationen. där här Outline är riktigt smidigt att använda sig av. Okej, okay, om jag inte minns fel, fel så hade vi en Content under våran item. Contenten den vill jag displaya i form av en grid. Det blir så mycket lättare att gridda saker och ting. Sen skulle det vara tre stycken kolumner. Så jag säger Grid template Columns och Jag vill nu göra tre kolumner. De ska vara en del stora, fyra delar stora och en del stor. Sådär, nu har vi gjort tre kolumner. En fraction, fyra fraction för mitten och en fraction för höger. Så nu har vi gjort några kolumner också. De här kolumnerna vi har de ska ju ha lite mellanrum så jag säger att jag vill ha en gap dem emellan. En rem blir en bra gap. Det är alltså hur mycket mellanrum som vi vill ha mellan våra kolumner. Om vi återvänder till html filen så är vi inne och kollar på med content-delen där. Det finns ju aside, section main och en aside till. Vi fortsätter att stila upp lite grann vad det gäller content där, tycker jag. Vi hade ju en section main. Där kom den tillbaka. Vi har en section som vi kallar för main. I den här main section så vill jag bara sätta en bakgrundsbild. Så jag säger background color. Och färgen där jag vill sätta är en variabel. Och variabeln som jag vill använda mig av det är den som vi har definierat tidigare. Main-variabeln ska vara dim white. Så där. Så blir det bra. Sen har vi ju två stycken Sidebars också. Vi har en Aside som vi kallar för Sidebar Left. Och Sidebar Left, ja den vill vi också ha en färg på. Jag säger background på den där. Och backgrounden vill jag ska vara återigen en variabel. Och den här variabeln ska vara den ena utav mina två bruna saker. Vi tar väl och kopierar det här stycket för att snabbt och smidigt kunna definiera upp hur även Sidebar right ska se ut. Där har jag en annan färg som heter Brown 2. Om vi undrar vilka färger det var så kan vi naturligtvis alltid återvända till variables.css och se att Brown 1 har den där färgen och Brown 2 har den där färgen. Så kan vi då använda de variablerna. Det är så smidigt att använda sig av variabler om du frågar mig. Så där, vi tar och sparar den och hoppar till webbsidan. Nu har vi gjort mycket. Då ser webbsidan ut på det där sättet. Det börjar likna någonting. Vi ser våra sidebars. och eh, Ja, Det här börjar se bra ut tycker jag. Vad har vi mer? Foten ser inte riktigt färdig ut. Så den får vi nog ta och stila till lite grann. Vi har en fotor CSS. Och där har vi i den en Main-del. Och för footer Main så vill vi ha en Grid. Så jag säger Display Grid. Och jag vill ha återigen Grid template och den här gången vill jag ha grid template areas. Skulle man skriva så? Jajamensan. Jag vill ha tre stycken areas i min grid och de areas ska vara 41 fot 2 och, hör och öppna fot 3. På det sättet så definierar vi upp att det är de tre grejerna jag vill ha. Och sen så behöver vi ju definiera vad är fot 1, fot 2 och fot 3 för någonting. Eh, när vi skriver i i grid template area så att vi vill ha elementet fot 1, fot 2 och fot 3 så måste vi ju ha berättat vilken div-låda är det som vi kallar för fot 1 eller fot 3 exempelvis så vi får nog definiera upp de här tre stycken och ge dem lite namn. Så vi tar och skapar oss en footer som först och främst är fot 1. Och foot1 ska ha två grejer. De, dels behöver den en grid area som är fot 1 Och den behöver en färg, så vi säger background. Och där har vi ju återigen fixat ett par variabler som löste det där. Foot1 heter färgen och undrar vi vilken färg det var? Återigen studsar vi tillbaka till Variables och ser att fot 1 är den där färgen. Foot2 den där. Och fot 3, den där. Liten distinkt skillnad mellan färgerna. där. Vi hoppar tillbaka till våran fotter. Nu har vi skrivit det som gäller för fot nummer 1. Vi kopierar det där, därför att fot 2 och 3 kommer inte att vara väldigt annorlunda helt enkelt. Vi säger att det vi vill greja med är fotnummer 1 och 2, liksom och ge dem en annan grid name. Spara det där. Så vad har vi nu? Vi har en footer main. I footer main så vill vi ha tre stycken ytor. Fot 1, foot 2, foot 3 ska ytorna heta. <laughs> Vän av ordning tänker då, vad i hela världen är fot 1, fot 2, fot 3 för någonting? Och som tur är så har vi då definierat upp en grid area som heter fot 2. Det här fot två har ingenting med eh, namnet på klassen att göra. Namnet på klassen och eh, grid area kan vara väldigt, väldigt olika. Men eh, vi tar oss bara det där och eh, hoppar till webbläsaren. Och tittar på våra fotrar. Och eh, nu ser vi tydligt att eh, fotrarna har landat på rätt ställe. Och eh, fått den färgen som eh, vi hade tänkt oss också. Så det här är en eh, jag skulle kalla det här för en bra början, och eh, vi tar och fortsätter om en liten stund.